Hallå allihopa, välkomna tillbaka till en ny video på Partybots. Det har äntligen släppt. Marcus och Maxbox har äntligen släppt sitt spel Partybots. Och jag tänkte att vi ska testa spela detta. Jag har ju fått testa detta många gånger under så här speltestningar och såna grejer. Så men det här är liksom the final produkt, eller vad man ska säga, liksom det är släppt nu liksom. Så jag tänkte att vi joinar en multiplayer lobby. Det är the first lobby of Partybots. Vi ser vilka som är inne här. Får hjälp. Ja, det är match på full gång här. Jag såg Ris var här. Vi ser om vi ser några fler vi känner igen här. Ja, oh, där var någon som vann. Beta häst där inne. Maxbox inne, nice. Eklund 95 känner jag igen. Jag tyckte jag såg något namn här någonstans. Det är väldigt mycket ljud. Jag har ingenting om vad jag säger, men... Okej, okay. Forest Fire. Det är första rundan vi kör alltså. Får vi hoppas att mitt OBS inte vill förstöra. Jag ser att det ser lite laggigt ut, men... Vi får se hur det ser ut när vi väl kommer in. Det är mycket folk. Det ser lite laggigt ut på preview-skärmen där, så jag vet inte om vi kommer behöva... Ja, varför laggar egentligen? För det laggar ju inte i spelet. Men jag kan stå AFK här lite och bara se om jag kan fixa lite inställningen. Ingen aning riktigt varför det ser ut som att det laggar i min preview-skärm på OBS. Men vi får se. Det kanske inte ser ut så sen. Åh, det är så coolt med så många som spelar. Så. Det är så kul också för att det här blir ju ett helt annat spel än vad man är van vid att spela. För att... annars kan man lite hålla koll på där uppe vem som får vem liksom, och då kan man liksom välja place efter det, men det är så mycket namn som bara dyker upp här nu liksom, här är liksom, här kommer folk liksom. Just nu står vi mest stilla här. Här kommer en plattform. Nej. Jag var inte beredd på hålet där. Vi har lite folk som börjar droppa ur. Det här är ju ett helt annat spel nu när det är så många som spelar, så det här är ju liksom... Ser vi börja närma oss... Oh, okej, nu börjar saker och ting hända. Nej, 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 nej. Okej, vi klarar oss. Det har vi stepside ju. Stepside. Så länge vi står på vår egen plattform så borde det vara lugnt. Okej, jag skojar bara. Vänta, hur kom ni upp dit? Ja, ni gick så här. Parkour. Okej. Okay. Alltså bara scrolla ut, bara kolla på alla människor här alltså. Det är galet häftigt alltså. Oh, okej! Okay. Det var inte alls bredd. Okej, ska vi kolla vad vi har för... mjölkpaket. Nice namn. Eke känner jag igen. Kompan tyckte jag känner igen också där. Ville-Olof är inne, nice. Okej, men vi kollar. Stamset förlorade precis. Ska se vad vi har här. Vi har Kompan, Daniel, Ludvig Axelsson och Ville-Olof har vi här. Kämpar för sitt liv här. Och har vi någon också. Olof Tang 11 kämpar för sitt liv. Ek joggar för sitt liv. Åh, hjälp. Nu är det folk som droppar så här. Nu börjar det... Nu försvann många. Det är bara två kvar. Det är de här två kvar. Det är Mr. Wheat och Leon Lionden. Kolla så alla ansikten som bara flyger. Kolla på de två sista. Åh! Åh, det blir Mr. Wheat. Nej, det blir inte alls. Det blir Leon Lionden som vann. Stort grattis. Okej, vi har vinnaren bredvid oss. Leon Lionden. Vi har Boomer 112. Eklundaren bredvid oss. Och... Alleleidan. Jag ser på vad man säger. Åh! Oh. Där teleporterar jag till OP Victor. Vad har vi fått nu då? Christer
Kia är där borta. Är det folk som står borta på min plattform? Ja, min plattform är Snow, så det är den där borta. Så ja, vi får se. Oh! så länge jag inte dör så borde de överleva, men... så ändå det där. Pillars. Oh! Jag missar pillars, men det kommer till. Nice. Jag tror jag hoppar upp på den här faktiskt. Den känns mer säkrare. Eller gör den det? Jag vet inte. Åh! Hej, Reese! Let's go! Oh, no, Reese! Nej. Stackars Reese. Jag säger Idet. Åh, nej! Tepa mig, nej. Åh, nej. Att det där skulle hända. Okej, men det är många som börjar falla av nu. Vilka har vi kvar då? Här har vi en hel hög med spelare. Stamsay står här i högen. Vi har Kompan. Vi har bästa Inberg tycker jag ser som att det står. Rat 96. Och Edvin Fluga. Men där har vi Asa Ekman. Okej, vad har vi kvar? Vi har 10, 9, 8. Nu går det jättesnabbt här. Låt mig få komma fram till de sista deltagande. Det är det här va? De är lite utspridda. Ducky och isglassen. Ducky är där och isglassen dog precis. Fast det var han som vann. Isglassen vann. Nice, nice. Congrats, congrats. Den här rundan kommer ju gå supersnabbt. Eller? Det är någons plattform som börjar stiga. Någon får plats pillars. Självklart så är alla pillars långt bort ifrån mig. Men här! Åh, men kommer fram. Ja! Men det är många som dör av här. Vi har Stamsack, vi har Ville Olof här. Vi har Isak, Sushi Dog. Bäst Rindberg. Det är nog de tror jag som står här. Oh, Marcus försökte hoppa till den här plattformen. Men misslyckades med att komma upp igen. Finns någon bättre play? Ja, Marcus lyckas. Då tror jag vi försöker också. Så ja. Men de som står på pillars, de är ju de som... Ja, vi börjar sjunka redan nu. Kan man hoppa upp dit? Ah, det är... Stor tvek för dem. Jag låter dem... Okej, okay. Oh, där jag ska. Men här borta har vi en sån pillare. Va? Alltså. Okej, okay, vi lägger ut redan nästa plan direkt här. Vilken plattform är detta? Nikolaj. Ja, förhoppningsvis så överlever Nikolaj länge där. Måste se den här bomben ganska skrämmande ut. Wow, jag fick high jump. Jag skulle nog kunna hoppa upp här. Ja. Petrified. Vill vi bli petrified här? Jo, det vill vi. Där blev vi petrified. Och jag hoppar. Åh, oh, nej, nej. Nu börjar det sänka så här. Som tur är så är vi petrified, så vi kan inte dö än så länge. Jag känner att vi har ganska... Vi har nog ändå okej odds att vinna det, tror jag. Okej, okay, jag skojar bara. Jag har lågt jumping igen. Nej! Nej! Fick jag ännu lägre? Oh! Det här kan jag nog... Kan jag? Nej, det kan jag inte. Oh, precis! Okej, okay, hur många är kvar? 33. De där borta, den blåa där står ju ganska lyx. Jag har low jump. Det är väldigt många health packs som ligger bakom mig här, så... Ja, oh, där hände någonting med vattnet. Normalize. Oh! Okej, okay, jag tror min största chans att överleva... Nej, de flyttar ner! Nej! Skämtar du? Okej, okay, vem vinner här nu då? Du vet... 10 kvar, 9 kvar, 8, 9... Blablabla. Många dör nu. 5 kvar, 4 kvar. Lite svårt att se. Det är en kvar, Cloudy. Cloudy vann den.
Villola kom en och trea där. Cloudy vann. Grattis. Jag kommer ändå med på topp 30 i alla fall. Där borta är vi okej. Men vi får inte börja på den lådan där. Och vi fick inte ens en vanlig crate eller? Motor Edge hade... Oh, vilket stort skutt jag kan göra. Jag känner att jag vill ändå vara kvar så länge som möjligt på min plattform. Kolla bara. Alltså, vad så coolt det ser ut när man bara kollar ut så här över alla. Det är ingen bakom mig. Eller någon är bakom mig. Men de flesta är framför mig. Och bara kolla liksom. Över alla som står här. Och här är en ville som åker förbi. Jag hoppas att de ser den raketen. Det gjorde de inte. De ramlade ner den. Ja, lite chillis nu. Fagtastic känner jag också igen det namnet. Är inte det ganska... Är inte det en gammal... Inte gickor spelare? Det känns som att jag borde hoppa ner här. Jag hoppas jag har bara... Okej, jag har tillräckligt bra hopp för att hoppa upp igen. Däremot så känner man min... Plattform börjar komma lite nära lava nu, så jag hade gärna uppskattat om det fanns en annan högre plattform som kan åka förbi. Så jag skulle nog kanske hoppat över till den plattformen där. Ja, det skulle jag gjort. Någon som snabbt vill bara liksom, jag menar, plocka upp oss. Please, nej! Okej. Okay. Åh, där var det många som rök. Jag vet inte om det var någon som... Nej, det är några kvar. Nej, det var de. Ultra G vann? Är det Ultra Gs andra win, eller? Nej, det var inte, kanske. Mojel, Maxbox har vunnit 192 gånger. Oj, den. Oj, här har vi en beta-häst och Maxbox måste jag ha kört lite innan spelet släpptes. Antar jag. Eller så måste du bara söva ett gång hela tiden, kanske. Åh, nu börjar vi igång direkt här. Jag vill springa på vår egna plats. Min plattform får gärna rejsa. Någon som står och kollar in mig. Varför känner man att min plattform blir bara kortare och kortare? Eller mindre och mindre? Ja, det får gärna inte spana med crater. Snälla, snälla. Okej. Okay. Jag tror min plattform blir mindre och mindre. På riktigt. Nej, ingen spinner. Snälla, snälla. Nej, du skämtar med mig. Mm. Nej, alltså, vad är det för otur jag har? Okej, ska vi ha någon vi hejar på? Oj, hjälp du. Oj, ni. Du har lite att kämpa för dig. Jag skulle vilja heja på det här. För att jag gillar underdogs. Men... jag vet inte, det här ser lite tufft ut, ska jag vara ärlig och säga. Ja, där till och med rökt in plattformen. Ja. Isklassen ser ju ganska... Vi ska heja på isklassen. Gör det. Vi fäster blicken på isklassen. Här har det tufft. De har väldigt tufft här. Ja, stackarna. Vi lämnar isklassen lite. Vi hejar på isklassen fortfarande. Men jag vill bara kolla runt lite vad vi har för plattformar. Här borta har vi någon som står och chillar om något. Det är... I don't know. Förvirrad smiley. Nej, har isklassen dött? Nej, isklassen lever. Vad är isklassen? Isklass. Här står isklassen. Ja, men isklassen kan de faktiskt ta detta. Vi ser den lila spelaren där borta. Som precis hoppar ner. ja, men det kan bli isklassen. Eller? Ja, det är de två. De två det står mellan. Jag tror isklassen. Isklassen är lite längre. Den med normalized. The Living Gamer 95 har även mindre hår. Ja, det är isklassen. Så länge inte isklassen ramlar här bara. Ja, isklassen. Så blev det lava direkt efter.
Nice, jag lyckades tippa rätt vem som skulle vinna. Jag kan hoppa ganska högt, så jag skulle kunna, om jag vill, hoppa till andras plattform. Oh! Jag trodde jag skulle hoppa ut genom lava där. Jag tror jag fortsätter vidare. Men jag vet inte riktigt vilken plattform som är min riktigt. Min är en ganska smal plattform. Där är min. Det är någon som står på den dock. Ja, jag är ledsen. Tyvärr, du kommer också ramla nu. Men det är därför man ska helst stå på sin egna plattform. För då händer inte såna grejer. Jag tror det blir ett havsråd. Ja, jag tror faktiskt det. Jag ser inte dock var de andra spelarna står någonstans. Så är det någon som står här borta? Den luckboxen kan antingen breaka eller fixa vinsten. Det är ingen som står där. Vad är resten av spelarna? Är det någons plattform som jag missat eller? Där då. Oh, bäst rinder vann. Jag har ingen aning vad bäst Rindberg var någon. Okej, men ändå nice game. Oh, cute smirk fick jag. Pog, pog. Den här gången så får vi börja lite högre upp. Men den här gången så vill jag fokusera på att stå på min plattform. För jag tror det är det som är liksom högst odds till att vinna. Det känns som att spelet har glömt bort mig. Eller så är det jag som får alla lucky boxen nu. Oh, jag fick en. Okej, okay, jag vet inte om det här är det bättre eller sämre. Förmodligen sämre. För jag har ingen aning. Jag har lite öga ändå på vad min plattform är någonstans. Vem säger detta? Det är... Okej. Okay. Ja, det är klart att Får jag två stycken? Jo, det är visst två spinners jag har. Ja, ah, okej. Okay. Det här vill jag inte ska hända. Nej, nej, nej! Låt mig vara, jag vill tillbaka hem. Tyvärr tror inte jag når hem, för det är min plattform. Eller? Nej, jag tror inte jag kan hoppa. Ja, då får jag lite hjälp på Hollow Heart. Att Hollow Heart överlever. Alternativt... Nej! Exors! Och det här ser chill ut. Fast det ser inte så chill ut att de är på väg ner till lava, men det ser så chill ut med att de... Oh! Blir de alla tepade? Vilken räddning i så fall. Jag missade om det var teleport, men det ser ut som att det var teleport. Det kan beta häst. Okej, okay, jag skojar bara. Här har vi ett slott alltså. Okej, okay, jag skojar bara. Vad som hände? Allt som jag säger förstör jag. Ja, det är bara Eke kvar. Jag är inte säker. Och vi kom 23 igen, så topp 30. Det är typ det man vill sträva efter i alla fall. För vinna kommer man ju i stort sett aldrig göra liksom. Det händer bara liksom, ja, när det händer liksom. Men typ topp 30 är nice. Nu börjar det hända saker med min plattform här som jag inte tycker om. Jag hade nog kunnat stå kvar på trä, men jag tror den skulle vrida ännu mer. Här har vi ett stort rött slott som glider förbi. Och där, du kommer inte mot mig va? Jo, det gör du. Okej, det försvann. Okej. Har vi någon... Åh, vi har en plattform som glider förbi här. Precis. Åh, vänta, du var högre upp än vad jag trodde. Frågan är, stanna kvar, följ med, stanna kvar. Vems... Okej, den stannade här. Är det... okej, bra. Jag tänkte precis fråga, är det en bra idé att stanna kvar på min plattform eller följa med strömmen? Jag tror faktiskt min plattform är... Inte den bästa, men den kan vara den andra bästa plattformen just nu. Okej, jag skojar bara. Mitt träd försvann. Och så här finns det till. Ja, min plattform normaliserades. Det här trädet kan vara faktiskt det bästa just nu. Däremot så börjar min plattform bli lite varm. Men deras plattform är... där försvinner min plattform. Vem ser detta då? Aj, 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 aj.
Jag tror det. Det hade nog varit bättre att bara hoppat över till min plattform där, tror jag. Sen dock, om jag hade vunnit, det är en bra fråga, för jag menar, det kanske hade varit jämnt. Jag kanske hade kommit tre, kanske. Men first event direkt. Jag har redan två spelare som dör. Oh. Jag har någon som står och vinkar. Oh. Oj, vad jag hoppar. Jag skulle typ kunna hoppa upp till den plattformen. Men nej! Det där. Vad hände där? Okej, aldrig mer gör så. Men nu börjar vi åka iväg, så... Eller, oh. Hejdå. No, ID! No! Jag hoppas att spelkontot står här uppe med oss alla. Ja, det tycker jag ser som att det... Så... vi inte... Oh. Oh, okej, okay, tack så mycket. Det där var ju exakt det där jag ville. Vem är det här nu då? Mister... vet du vad? Vi... hoppa till er. Ni ser... Oh! Den försvann precis. Vem är det här då? Jo, aj då. En pelare. Så länge bara... vem var det? Jonas Axelsson. Överlever. Jag försöker se om Jonas Axelsson står på den platsen. Åh, oh, jag tror vi höll på att ramla ner. Det här känns ju inte bra, så för att... Så fort Jonas Axelsson kommer ryka. Jag har svårt att se att det här kan... Är det Jonas Axelsson som står där borta som backflippar? Det kan det nog vara. Så upp på den där bron. Nej! Oj då! Upp. Vad händer? Jag sitter fast! Ah! Ah, Linus var nice. Vi kör en runda till. 12 kommer nästan topp 10. Vi måste komma topp 10. Vi måste komma topp 10 den här videon. Det är en vattenomgång igen. Och de som sagt brukar gå ganska snabbt. Så det här kommer förmodligen bli sista rundan. Har vi någons plattform som är lite högre? Jag tror att den här plattformen är lite högre här faktiskt. Fast där rök den. Nej, det kan faktiskt bli så att den här rundan blir för kort nästan. Nej! Oh! Nej, jag trodde jag blev också upplyft från ett träd. Jag tror det är någon av antingen de till vänster eller de till höger som skulle kunna vinna detta. Men det här kan bli jämnt faktiskt. Väldigt jämnt. Ja, nu borde alla vara under vatten här. Så nu borde spelare falla. Ja, det blir de här borta tror jag. Eller? Jo, det borde... Nybrukare. Jag sa inte vad nybrukaren var någonstans. Eller här, grattis nybrukaren. Och det fick bli sista gamet för mig. Så vi hoppar ur den här lobbyn. Så tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Hoppas ni tyckte det var kul med The Party Bots och vill se mer. Så i så fall kommentera, så ska jag göra fler Party Bots-videos. Så tack så mycket för att ni har kollat. Ha det bra. Hej då.